men då får du vänta med. Ja, jag väntar här. Ja. Mm. Hos Barbara. Okej, ja men... Ja, för... Nu ska vi se om jag klarar det här. Skatta inte om du inte gör det, jag klarar det. Bra, yay! Oh, till och med min lilla tjocka islandshäst klarade innan. Ja, men jag har ju en tjock islandshäst. Fast alltså, min var ju exceptionellt. Han har ju gått sommarhagen hela sommaren, så att... Hela sommaren? Ja, jo, mina har gått i år. Jag köpte en så fort jag kom in på honom, men jag är islandshäst, typ så här. Och sen bara, hejdå! Hej då. Ja, men den var stått där, stackaren. Jo. Ja, ni får den vara med. Vi får börja ta hand om våra hästar, känner jag. Ja, det får verkligen göra. De är lite osidosatta här i livet. Ja. Men vi får ha det som mål att vi ska nu under sommaren och jäkla... Oh shit, nej. Oh my god, det är typ ett sånt där kämp som kommer pågå här nu snart. Oj. Alltså jag kommer ta koll på den som plingar på min dörr just nu. Och pling plong! Kom in! Ja, det är perfekt. Ja. Jag får väl komma i mål först och så får jag sen gå och kolla vem det är och så får jag... Ja, jätteroligt med det. Så, underhåll! Nej, ska jag. Ja, idag ska jag berätta en historia om Zoe. Du. I can still recall our last summer. Oh. I'm in my mom's car. Brum, brum. Get out of my car. Oh. Men tjena kexet. Står du här och smilar? Oh. Lite grann idag, va? Lite blå och fin. Härligt, härligt. I'm blue. Dubbididubbidum. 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 Brum, brum. På era platser. Färdiga. Kör! Akta grejsen! Gud. Oj. Boms. Köp. I can still recall. Last summer. Boom, boom, boom. Everybody say, weo. Weo. Can I get a... Yeah. Välkomna till... Jag blir en säng med Joey Rockfetters. Brum, brum, brum. Dish. Idag ska vi ta och kasta stenar i glashus, för det är ju helt fantastiskt. Det är ju så satisfying. Det var dans och håll igång. Upp och låg en natten lång. Klödde röv och lyn, hals, illbatt, ingen mög. Ola höj, fubbi, gärna starta, det är ög. Snor, tocke, byga, eling, inte något att ha. Trådde röv och ena, glömde ingenting att vara. Att vara för vd, min vän, det kan vara ganska bra, men för tröden det. Det ska man inte vara. En skötte han har inte, alla hönsen himma. Och hya lös är den som alltid brygar och stimma. Här i Skåne är det lätt att förklara sig, vi har så många bra uttryck och ord. Och när vi använder dem så hörs det så gott, för språket vårt är grannas på vår jord. Kläder över lönhals, silbert ingen mög. Åla öje för byggarna starta, det är ög. Snort och bygga är inget något att ha. Tråder över ena, glöm det ingenting att vara. Hasse Andersson in the house. Check! Brum, brum, brum. Och Flying Tiger! Carol Bajskin. Killed her husband, waked him. Can convince me okay. That it didn't happen. Ja, okej.
Har du dödat någon nu? Om du fortfarande spelar in så har du väldigt trevliga saker att se fram emot senare. Åh, gud vad roligt. Ja, jo, men det är klart det är ut. Så, ja, tillbaka. Nu kör vi nästa bana. Man måste ju svara när mamma ringer på dörren. Alltså, morsan är ju fantastisk, va? Det är klart hon är. Hon har köpt flädersaft till mig. Ja, men oh my god. Skicka lite på posten, vet jag. Ja. Älskar flädersaft. Flädersaft for life. Det är snart man kan göra egen flädersaft. Fantastiskt. Ja, det kan man göra. Men grejen är att det finns typ ingenting här som, alltså just här runt om i närheten som är, inte står på någon annans jäkla tomt. Ja, det har inte jag några problem. Jag har hela trädgården full. Ja, du måste ju ta med dig alltså fläder om du kommer upp. Ja, jag ska ta med mig några påsar fläder. Du behöver ungefär 20 kronor per sats. 20 kronor, sa du? Ja, så 20 fläderkronor. Alltså sådana blommor. Ja, men jag tror du menar att det kostar 20 kronor per sats. Nej. Ja, det här betalar du för vad som står och luktar på tomten. Åh, oh, gud. Ja, alltså det luktar ju inte jättegott fläderblommor, men det smakar ju desto bättre. Åh, oh, gud. Och just alltså, hemma gjorde det helt underbar. Usch, ja. Jag brukar alltid göra jättemycket. Och sen så ska man lägga det typ så här i frysen. För att det fryser ju inte helt om du lägger det i frysen. Och sen så kan du ta det typ som en glasskopa. Alltså så, bara dra en klick och sen vatten på så blir det både kallt och jävligt gott. Alltså. Oh, life. Love it. Yes. Brum, brum. Brum, brum. Ska vi se om min lilla fancy cookie kan flyga här nu då. Oh, fly little horsey. Yay. Oh yes. Vi flyger lite här med. Wee. Jag har faktiskt ingen sån häst på det här kontot. Ja, men det är ju illa. Jag har två. Alltså jag vill ha... Oh, ja. Panik. Jag vill ha sån, men jag tror jag är osäker. Men jag vill också ha en... Men gud, vad heter de? De som, en sån som, vet du det, Nemo Janna, jag hade på avslutningen. En, nej, vad hade de? Hade de Irish Cob? Jag tror de hade Irish Cob, ja. Okej. Okej, där kom. Alltså, det var inga hinder. Åh, oh, jäklar, nu kommer ju de här människorna också. Hej, hej, lycka till på kämpet. Vad så roligt. Kom igen, kämpa. Jag ska vara en av de vildhästarna som springer omkring här. Jag ska vara så rum. Och han är någon som har rockat med sig. Är han någon man känner? Ah, kom igen, kämpa. Nej, inte en. Nej. Jag vet aldrig vad som händer med dem framför. Kom igen, det är bara att fortsätta. kämpa. Jag ska peppa dem i mål här. Kom igen nu. Så hårt. Lev livet. Duktiga! Så, från och med nu får jag också springa lite bana här. För den här. På den underbara banan så får jag längtat upp det. Jag älskar den här banan, det är det bästa som finns. Ja, men eller hur? Det är liksom mer underbart. Fel med den att någon står iväg där. Så. Nej, den är helt perfekt. Alltså, det är bästa banan på hela jorden. Jag sitter redan fast. Jag lyckades faktiskt. Nej. Fancy cookie tycker inte om denna banan. Ja, men här lyckades jag bra. Det gick faktiskt bra. Ja, jag lyckades det med stockarna. Så vad hade den? Gud. Det händer ju inte alls ofta. Nej, det gör det inte. Alltså kolla, min häst är ju snabbare än din. Vad är det som händer här? Ja, det är klart det. Min Isis har korta ben. Har du inte sett det? Ja, men din häst har höga level. Ja, men nu går vi inte efter det. Nej. Akta, trampa inte på kussarna. Flyg inte på stenarna. Nej, hjälp, och trilla inte i vattnet. Okej. Okay. Fastna inte i berget. Där var kört. Fast jag fastnade inte i berget, fastnade i vinkeln. Det är inte heller bra. Shit. Wee. Wow, mål! Ja, men alltså, lär dig hoppa. Så lär jag duktig. Så. Det tycker jag fick att du... en bättre tid än vad jag har förut. Så.
Jag känner att du lägger all skuld på din stackars lilla ismansest. Alltså. Det är inte synd om han. Eller hon eller. Han, hunden, det. Hon ska vara glad. Hon har fått vara ute flera gånger per dag här nu. Så här då. Hon har kommit träningsverk. Du kan inte bara låta henne stå i hagen i ett år och sen bara sätta du sönder varenda bana du hittar. Ja, det går så bra så. Ja, och uppvärmning, vad är det? Det behöver man inte ha i heller. Det är bara att köra på. Ja, gör allt du kan. Ah. Och kör. Jarlaheims konkurrensbanan. Nu kör vi. Brum, brum. Brum, brum. Och hoppati hopp. Ja, men det är snart level 14. Jag trodde din redan var level 14. Nej, den var ju 13 var det. Jaha, min är också snart level 14. Så då är de ju i samma level. Ja. Hallå. Och dina längre ben. Liksom, kom igen. Men alltså, nu kan ju inte Fancy Cookie här hjälpa att han föddes så elegant. Eller, jag vet inte vad det är. Menar du att Misty är ful nu då? Inte ful kanske, utan mer lite så här knubbig och söt liksom. Mm-hmm. Det är som att Misty har ätit lite för många cookies. Så egentligen nej, hon har bara ätit lite för mycket hö, för hon har stått still. Stöppare. Ja, hon är fluffig. God päls, vet du. Sen när du har tränat färdigt henne så kommer hon få stå i boxen igen. I... Nej, men då ska hon få äran att gå ut i haken. Oj, vad snällt. Kolla, här är The Dragons Crew. Kul. Ja, vad trevligt. Det är så mycket drakar överallt, känner jag. Ja, men hur? Alla möjliga. Perfect Dragons och Sneaky Dragon Crew och Dead Dragon Crew och... Oj. Hela Jorvik. Och vad var det jag så när vi skulle ha något event? Och så stod det någon rakt framför mig och så hade Sneaky Dragons... Jag vet inte vad det var. Alltså typ... Vad kan det vara? Ja, men inte crew, men alltså att de hade typ agents eller något sånt där. Och det var så himla, och jag bara, okej, Destiny, typ sådär, typ rakt framför. Agents, bam. Ja. Det är då man ska skriva, oh my god, Sneaky Dragon! Sväng lilla hästen. Story of our lives. The story of my life, I take you home. Oj, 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 oj. Vi har sjungit på skånska. Jag har sjungit på skånska. Oh, herregud. När du inte var med. Det är typiskt att jag måste klippa bort det. Jag kan sätta i slutet som är lite så. Det kan vara din intro då. Ja, jag sätter det i slutet som är lite en sån där cliffhanger. Okej, okay, vill ni höra skånsk vacker sång? Kolla till slutet. Ja, men, eller hur? Gud. Glöm inte sänka volymen och sätta i öronproppar. Oj. Kom igen, Fancy. Det är bara sista uppförsbacken här nu. Yes! Oh, wee! Sen är det den här underbara lilla Gröndalskonkurrensen här nere. Jag skrittar lite här i förväg med min snabba cookie. Åh, nu gick min på level 14. Oh my god, gör det inte min. Så nu har du högre level än mig. Men efter denna underbara lilla banan här nere så gör jag. Mm. Oj! Och så, det är så roligt att kolla på så här jättegamla bilder från Star Stable. Och se liksom utvecklingen. Hur det var ja. Liksom. Alltså han ser i vägen. Det ja, alltså det har ju hänt rätt mycket de senaste åren. Ja, men jag menar på alla dess år. Alltså, grafik, jag menar faktiskt allting. Det, alltså hästarna. Alltså de gamla har... hästarna är jättecharmiga, okej? Okay? Ja, då jag tycker om dem, alltså.
Men grejen är det att typ, oj. Tänk att ha enda sådana hästar, liksom inget val, du vet. Och jag menar visst, jag skulle klara av det, det är inga problem så, men just också att terrängen var ju lika pixlad, eller vad ska jag säga. Och gubbarna var också lika liksom fyrkantiga som hästarna. Typ. Så och, min häst fick någon superboost här. Han blir jättesnabb. Alltså, det har hänt mycket. Ja. Oh my god. Säger jag som bara har spelat i 2 månader. 2,5. Ja, men nu är det snart för 3 månader måste vara. Ja, snart. I slutet av denna månaden. Jag börjar ju i slutet av mars. Oj. Nej. Jo, slutet av mars. Typ den 20:e någonstans där börjar jag spela. Så den 20 juni någon gång där har jag spelat. I 3 månader. Jag slår mitt personliga rekord. Vad duktig du är. Nu måste jag kolla hur jag ligger till här på topplistan i klubben. Vad har vi den? Gröndals... konkurrensen. Är det denna banan? Eller heter den något annat? Heter den Gröndalskonkurrensen? Nej, det heter den svåra. Du kan kolla. Jag har ju norska. Ja. Den vanskliga. Där är den! Ja, men jag ligger ändå i topp 5 nu. Det är ändå bra. Var ligger jag? Jag ligger typ 50-11. Jag är typ inte med säkert. Vi ser den vanskliga Gröndalskonkurrensen. Okej, jag ljög. Jag ligger inte i topp 5. Men nej, vänta, nu är den på alla. Jag har inte den på ridklubben. Nu ska vi se. Du ligger på plats 15. 15? Alltså shit, jag är så dålig. Ja. Ja, fast jag ligger också långt ner. För jag hade bara satt den på denna veckan, såg jag. Yeah. Oj. Jag är jättedålig på den här banan. Oj, vad ska jag? Jag sprang in i träd. Där. Jag sprang i träd liksom. Det var i vägen. Jo, jag såg det. Du ville slå på mig. Ska du inte trava idag? What? Ja, du travar ju så fint här igår. Jättesnabbt. Okej. Åh gud, ja. Nej, den var rolig. Vad travar jag från mig när jag har fullt smedvetslös på galoppen? Du bara, vad händer? Bye bye! Det var inte kul. The story of my life. Oj, sen. Nu tittade jag på fel håll. Men det gör inget. Det gick ändå. Oj. Som jag flyger. Balansgång. Jag tror du droppade ner i sjön. Jag bara, det ser inte så bra ut. Ta med ett litet bad. Det är varmt idag. Okej, vad är din favoritbana? Och vad är din, alltså den du verkligen har? Alltså jag älskar ju ridhuset. Det är life. Alltså, uff. Det är där jag sitter hela jävla nätterna och bara malar. Ja. Och sen hatar jag ju från botten av mitt hjärta. Den här terrängbanan på paddoxen och Dinodalen, om jag inte får ha min islandshäst. Då tycker jag ändå Dino är helt okej, men annars hatar jag Dinodalen. Helvete, jag hatar Dino. Ja, om man inte får ha en 22 häst så är den... Alltså, det är pest och pina. Alltså... Det är hemskt. Oj, nu missade jag nästan kontrollen, men nästan är inte att missa. Vilken var det mer? Det var... Nej, jag tycker nog, alltså på de som är verkligen bara hat, alltså hatbanorna, då är det, alltså självklart den på, alltså paddocken, alltså vildmarksbanan, alltså den, ja. Alltså, kommer aldrig gilla den. Nej. Och sen så är det också, vad heter den? Den här jäkla orienteringen i Figge. Ja, helvete, vi hatar den med. Alltså den är helt okej.
Ja, den är inte så lång. Nej, ja, men precis. Men den andra är ju liksom bara, ah, men du ska bara springa över hela jäkla Hollywoods. Varsågod. Man bara, ja, men det kan du ju göra själv. Jag men, ja. Sen, men så finns det ju liksom, jag menar, till exempel ponnyloppet tycker jag är skitkul. Men det kör ju inte, typ, det kör ju typ aldrig, bara för att det kör jag bara om jag levlar en pony. Ja, och det är inte så att jag verkligen sedan behöver typ 100 poäng då, eller vad det nu är. Ja, det händer ibland att jag springer dem med ponnyn och sen tar XP-na till en annan häst, men annars så... Ja, men det är lite så jag tänker, men det är ju väldigt få gånger jag gör det. Jag brukar springa lite vilse här, nu satt jag och kollade på mobilen igen, men jag är bakom dig någonstans. Gud. Never ride and text. No good. Lite så. Oui. Alltså det är så varmt. Är det varmt? Jag sitter och fryser och du bara, det är varmt. Ja, men det är sjukt varmt. Alltså nu springer du ju mitt i majsen. Tänk på bönderna här som har odlat den här vackra. Ja, men jag springer morötterna istället. Men herregud, du, bara, du är alla bönders mardröm här. Men jag måste ju få gena. Vilket är det värsta kämpet då? Ja, men precis. Ja, men värsta kämpet, jag tänkte, ja precis. De springer ju rakt igenom den när det är kämp. Jag skulle nog säga, bara för att jag hade ju mest problem med Veildale. Jag gillar ju Veildale, men jag hatar New Hillcrest. Ja, New Hill, alltså Veildale och New Hillcrest är ju de som är, alltså, de svåra. Ja, alltså, jag hamnar ju alltid i grupp 1 när jag redo New Hillcrest. Jag hamnar ju aldrig i grupp 1 annars. Och sen så bara fastnar jag alltid i de här jäkla bina, för att jag glömmer bort att de existerar. Ja, eller så blir det bara att man kommer liksom fel och så bara, tack. Ja. Och sen så kan ju alla de här jäkla genvägarna bara, ah, men man kan hoppa över här. Jag bara, nej, det gör jag inte. Typ, för att jag gör det, då går det åt skogen. Jag kan inte ta genvägar på en ny hyggas. Alltså inte någon kan jag ta, men alltså inte alla de här konstiga grejerna. Det hade ju säkert gått om man red lite ofta. Jag har säkert redit med Hillcrest max 5 gånger. Om ens det, typ 4 kanske. Och då lär man ju sig aldrig det. Så att då går det ju åt helvete. Men jag har inte tålamodet till att rida massa champ och bara förlora och förlora. Jag är så dålig förlorare. Det är sjukt. Ja, men där är jag helt okej. Alltså det är liksom... Ja, klart är det ju... Alltså, alltså det är ju skitroligt att vinna eller alltså placera sig. Men alltså förlorar jag så är det liksom bara, ja, det här gick åt skogen. Nej, men jag är typ så här, förlorar jag, alltså kommer jag inte typ så här topp 5, då lämnar jag gruppen och skiter i. Bye bye. Eller så får jag på egen hand. Ja, det lyckas jag ju också med ganska ofta. Så bara, åh, nu ska vi bara rida in i målet här. Pjum, flyger iväg. Varsågod till dig som låg efter mig. Du fick ta min plats där. Ja, varsågod. Ja, varsågod. Blev inte två. Blev kuggad istället. Ja. Och nu när jag har nytt tangentbord kan jag inte skylla för det längre heller. Attans. Ja, men precis. Nu kan du inte skylla på. Men det här funkar inte. Nej. Det är liksom, ja, det är spelans nytt. Men jag har faktiskt fått lite mindre aggressionsproblem här sen jag bytte tangentbord. För att nu går det faktiskt mycket bättre. För att nu fastnar inte tangenterna och gör så att hästen bara svänger och svänger och svänger och svänger. Eller att den inte hoppar överhuvudtaget. Så att, ja. Min mellanslagstangent delar inte sig på mitten när jag trycker på den och sånt där. Underbart. Ja, det där lät ju trevligt. Gud. Oj, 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 sväng. Wee. Sliding. Du. Give me my XP, Ginny. Thank you, darling. Yay. Ja, oh, nu börjar jag till. Eremiten! Den lilla skiten. Alltså jag känner seriöst som en eremit. Det är jag också. Jag bor själv här i mitt lilla hus. Mitt ute i
ingenstans med mina hundar. Ja, men alltså, men E går ju ingenstans, liksom. Man bara, forever alone. Alltså, sen det här corona-on bröt ut, så har det ju inte varit så jättemycket utanför huset. Man har ju bara suttit och spelat. Ja, men precis. Alltså, gud. Nej, det har ju inte så. På grund av omständigheterna. På grund av rådande omständigheter är Star Stable nu prio 1. Eller ja, men de har ju märkt det också, att det är fler som spelar. Ja. Men alltså, jag hade ju inte börjat spela om det inte vore för detta. Så att, yes. Det var alla en jädans tur. Ja, alltså. Jag har ändå hunnit rätt mycket under denna pandemi. Ja, du har liksom hunnit träffa någon som fyller år sånt som det är. Så det är satan inte lätt. Ja, alltså, det är inte ofta det händer. Alltså jag blev så här lite, för jag kommer ihåg att vi körde den här, vad var det? Väljdelegationen eller något? Ja. Nu körde vi den tävlingen. Och så, jag hade ju redan berättat till några i klubben så här liksom, som var inne. Jag bara, ja, fast jag ska fullt på skottår så liksom, hej, jag är sju typ. Jag är typ yngst i klubben. Och så, så kommer du liksom när vi kör den här då liksom bara, ja, nej jag är 20, jag är 24 men ibland brukar jag skämta om att jag är 6 och jag bara, what? Typ så, du vet, för jag började ju tänka så direkt bara för att jag brukar ju säga så, du vet, liksom, så jag bara, när är du född? Du liksom bara, ah, nej, för jag är sånt där jäkla skottårsbarn. Jag bara, ursäkta? Det. Jag bara, nej, det här är hemligt. Jag bara, men alltså, det är jag med. Hon bara, nej. Alltså, nej. Det händer ju liksom inte. Nej. Speciellt inte, oj sen, nu missade jag helt och hållet. Men när man spelar ett sånt här spel, liksom. Men, hallå? Jag fick bara få samma. Ja, när vi spelar så här spel, båda ansöker till samma klubb. Båda kommer in samma dag. Och vi, sen så får vi reda på det här. Man bara, okej. Okay. Ja, men tjena solsyster. Tjena. Ja, och innan det så hade vi liksom spelat och typ klickat skitbra. Liksom. Man bara, jag fattar exakt. Typ så. Man bara, det måste vara något. Typ så. Så bara avsluta varandras meningar. Check. Ja, man bara, det här är inte normalt. Efter typ 2 timmar. Oh, gud. Och ser de här jävla tunnorna här nu. Ja, men de får sluta flyga liksom. Det börjar störa mig. Ja, alltså detta, oj. Det var en gren i vägen där. Oj. Nej, det var roligt. Oj, hopp. Jag vet inte vilka det var som var inne och snackade med oss. Men de bara, vänta, hold up. Typ så. Ni är båda skottårsbarn. Jag bara, ja. Det är liksom ganska sällsynt med ett skottårsbarn. Och sen så bara, ja men vi tar 2 här i samma klubb. Det blir jättebra. Ni har 3 stycken. Om 4 år blir det big party. Party. Ja. Jäklar. Ja, men nej, nu råkar jag klicka på något. Vänta, var inte jag beundrad här? Kolla där, jag blev beundrad med eremiten. Det blev jag i förrgår, tror jag. Eller när då? Men kolla där. Se där, ja. Se på fan. Yay, då, tack eremiten. Du beundrar mig. Ja, du har så många fans. Jag vill också ha lite fans. Ja, liksom, eremiten är liksom mitt största fan. Åh, gud. Ska vi ta fått pinta nu då? Ja. Brum, brum. Jag ska bara hitta det först. Så att... Vad är det? Man lär sig ju aldrig riktigt var de ligger alltså. Ja, eller, nu har de ändå lagt det i bokstavsordning. Det var det inte förut. Nej. Jag är ju helt lost nu sen jag bytte till norska alltså. Jag börjar komma in i det. Men i början var det ju kaos. Ja, det kan jag förstå. Jag vet inte hur länge jag stod och letade efter byn Vildale i listan. För att sedan inse att det heter Vildale landsby. Oj. Men heter det samma sak med Figge då? Ja, men Figge ligger ändå på ungefär samma plats eftersom att det börjar på F. Ja. Så, ja, nej. Ja, med Ice. Där är jag. Så han är lite för stor för att sitta bak min häst, känner jag. Ursäkta?
den här lilla Ricky. Jo, men alltså, ursäkta. Jag har en liten Isis här. Ja, men det var kraften i eldstummen. Ja, alltså, det är det man har. Han drar väl nästan benen i marken för dig. Ja, du, det är inte långt. Men häst, nu springer vi. Träning, kom nu. Jag hade nog inte heller sprungit om jag var en islandshäst och hade en Ricky på rumpan. Alltså. Tveksamt. Ja. Jag vill bara av med dig bockat. Gud. Han ska ju föreställa väldigt fitt också, så att muskler väger ju en hel del. Jag tycker, oh, jäklar, jag tycker inte han ser så fitt ut. Liksom. Nej. Det är inget jättebra jobb de har gjort där med det. Han har breda axlar har han ju, visserligen. Men... Det kan vara 17 som helst. Jag är också bredaxlad, men jag är inte fit. Ja, men lite så. Hallå! Ska jag vara kämt eller? Här står massa människor. Det var nära. Jag fastnade i en jäkla sten. Amen, jäkla sten. Den kan ju inte ligga där och bara vara i vägen. Nej, men hur? Inte okej. Okay. Ja, jag antar att det är kämt. Hester och ryttare kan bada här så mycket de vill. Tack. Vad snällt. Jag känner att jag måste öva på min norska för att den är inte så bra. Den är inte on point, så att säga. Nej, inte som jag och min skånska då. Vad var nu kladdröv, sa du? Skit. Men om kläder över skit, vad är då mög? Mög. Men vad? Låter rimligt. Det är den vackra låten jag sjöng innan när du var iväg. Oh. Vad trevligt. Aj. Att vara för veden, min vän, det kan vara ganska bra, men för tröden, det ska man inte vara. För tröden och för veden. Det är ju... För tråden och för veden. För tröden. Vad är tröden? Ja, men, alltså, för veden, det är ju att du är så här nyfiken. Liksom. Du... Ja. Aha, jag tror du sa för tråden alltså... och för veden. Alltså ved som man eldar med. för veden. Ja, nu blev jag förvirrad. Kanske var det betyder. För träden, det är ju att du är avundsjuk typ, eller så. Alltså, jag har så svårt att förklara de orden eftersom att det är de orden jag använder för att förklara någonting. För träden, alltså då skulle jag nog säga att man är typ trög eller något. Herregud. Sjunger du av mig eller? Ja. Det gör jag. 100%. Får pinta Ali. Ali. Alltså TikTok har tagit över min hjärna, känner jag. Jag hör bara TikTok-låtar i allting nu för tiden. Ja. Får pinta. Entrar portarna, vi svänger rundar lyktstolpen, vi tar ut lite till vänster, vi svänger in lite till höger och vi genar över muren och vi är i mål. Underbart. Jag är bara på bron. Du känner riktigt hur pigg du verkar vara också. Ja, jag bara vakna. Vi sitter här och gäspar båda två. Ja. Så nu är Där kom du slidandes. Här är jag, fröken, jag är med. Ni behöver inte leta efter mig. Jag lovar. Jag måste få godkänt idrott fast att jag är jätte efter. Men det gör inget. Jag lovar dig, jag ska få bli godkänt. Åh gud, ja. Då springer vi. Vi springer någonstans, men vi ser i alla fall hej då innan vi somnar här. Så somnar vi så ska vi ta på i alla fall. Tror du inte de vill höra när vi ligger och snackar i kapp? Nej. Attans. Jag tror vi skippar det. Okej då. Ja. Tudelu. Bra
slut.